små gubbar från falukorvens land var rädda för ryssen, ville hålla någon i hand. Då valde man landet som krigar allra mest, med militära baser överallt från öst till väst. Johan och Ebba, de bara hejar på. Med korvar i händerna står de båda två. Från storstad till fäboden jäntan åkte runt, men ingen pratade om räntan, båda pratar strunt. Nushi, Amanda, Helen och han den där muslimen från centern, ingen vet ju vem han är. Står alla på tåget som skenar österut, det kommer sluta i ett krig som ingen sett förut. Jimmy och Magda vill båda små ha makt, och därför så gör de som Wallenberg har sagt. De bluffar och ljuger i teatern som vi har. Man undrar vilka hållhakar på dessa två de har. Tänk inte upp. Det är en kärnstat i uppgift, men det är mycket som ligger utanför den formella staten. Det finansiella systemet. Riksbanken är viktig, men alla bankerna och finansiella företag. Ta det försvarsindustriella företagen. Ta telekombolagen, för att ta bara några sådana helt uppenbara saker som ju är otroligt intimt förknippade med nationell svensk säkerhet för att klara av kriser. Och det här gör ju att det, inte minst som Henrik Landerholm sa, nationella cybersäkerhetscentrum måste nu lära sig att samarbeta mellan superstatlig och superhemlig. Små gubbar med Napoleon-komplex. Förlorar i längden har de fått för lite sex. Och Uffe den tuffe, han tror han är James Bond. Men alla vet att resterna, de har ett eget stånd.